precis landat här i Vilhelmina för att be oss vidare upp till Klimpfjäll där äventyret börjar. Är det någon som är sugen på att jaga? Nice ass, bro. Huh? Nice ass. Tack. Nej, vi tar inte liften upp idag inte. Vi tar ju skoter. Välkomna till Klimpfjäll. Jag, Daniel, vår fotograf Fabian, är här uppe för att vi ska fota till vår kokbok och spela in detta avsnitt. Idag, minus 10, vräker ner. Så att idag blir skogen, trädgränsen, ingen idé att vara på fjället i det här vädret. Men vi har hund, så att det kommer hjälpa oss. Det är så jävla lång den här bössan. Ja. Långa skidor och lång bössa. Uppe på fjället nu. Äntligen är vi entledigade från våra dagliga sysslor och kan göra det vi gillar allra mest här i livet. Det är ju att jaga rypa med Uffe i Klimpfjäll. Det finns inget som slår det. Det här är himmelriket. Tycker inte du det, Daniel? Jag tycker det är helt underbart. Alltså jag ser så mycket fram emot det här så att det... Alltså vädret, det är perfekt väder. Det spelar ingen roll. Allt är bra. Någon som är lite mer sugen än vi är nog Nicka här. Som är fyrfaldigt olympisk mästare i alla grenar. Nu Polan. Nu är vi här. Nu är vi här. Som vi har längtat efter. Alltså, det är så underbart. Men sen 2 år, det blev inget förra året. Nej, jag har ingen vinterjakt åtminstone, men det här är så vackert. Och det spelar ingen roll att det snöar, för det blåser nästan ingenting. Om man fryser inte. Om man går och tittar på Nicka. Hunden som jagar åt oss här. Kommer berätta för oss när vi ska skjuta. Alltså, det ska inte bli mycket bättre än så här. Nej, jag skriver under på allt Daniel sa precis. Och eftersom vi jagar med Nicka då, Uffes hund idag, så har vi med oss hagelsprutan. Men man vill inte missa några chanser, så att vi har med oss salongen också. 17 HMR. För att ifall man stöter på en ripa på lite avstånd. Ulf vill inte att man skjuter med kula framför hunden, utan han ska träna henne att få fårlarna att lyfta på sig och sen skjuta. Men om man ser dem bakom sig eller där hunden inte befinner sig, då kan man skjuta den med kulan. Nej, det går fan lite trögt nu alltså. Jag har sett 2 ripor. Och det snöar ju så in i helvete. Vi har gått ner i skogen och Nicka här. Hon så jävla ADHD. Hon springer ju liksom sen 3 timmar tillbaks nonstop. Och bara har så mycket kvar att ge verkligen som. Men det var djupt där nere så att vi har tagit oss upp på fjället nu. Här var lite skare under snön som kom i natt. Det är säkert en dess som har kommit. Det gör att det blir lättare för henne att springa. Men att hitta ripa här uppe, ja, fan. Could be. Ser vi gör ett försök förstås. Här bakom har ni saltkorvarna. Hallå! Hej! Ah, hon är för jävla fin den här Nicka, alltså. 2 år gammal. Så jävla söt och charmig och gullig. Det är så mysigt att gå omkring här på fjället och idag är det ett sånt här väder som man normalt inte skulle gå ut i bara för att tura. Men när man är ute på jakt, då glömmer man liksom allt sånt där. Det är helt irrelevant vad det är för väder så länge man får vara ute
och jagar sitt villebråd. Kolla på de här två. Går och snackar lite hundraser och tävlingar. Och hur mysigt är inte det? Det blåser och det snöar. Men det är helt underbart. Det är så jävla fint med jakten att man... Allt annat runt omkring bara kvittar. Försvinner. Fokus på jakt. Och för vissa social samvaro. Själv skidar jag. Själv. Nu står Nicka. Daniel avancerar. Han gör det försiktigt. Jag plogar nerför. Jag vill se när han bommar. Skojar bara. Det här sätter han. Nej, det var falskt, eller fåglarna hade nog varit här för en stund sedan, men inte nu. Nu har de tagit i vingarna och dragit. Men vi är de vi är, va? Vi är fan aldrig upp. Vi ska. Vi måste få med oss att byta hem. Vi ska ju laga mat och fota för kokboken. Det kan inte komma hem tomhänta från fjället. Det är svårt. Jävligt svårt. Man ser deep shit alltså. Ingenting. Sängarriper, hunden har fått vittring några gånger. Men de ställena har varit fågel på. Och nu är det tomt. Så att det är sjukt svårt. Det har kommit två dess alltså. Det dumpar något så in i jävla. Då kör vi. Alltså det är puder. Det är så jävla mycket. Oh. Fuck. Made it, man. Så jävla puder är det alltså. Det har kommit 15 cm här i natt och idag. Klockan är typ 12:01. Vi ska käka lite lunch. Det är bara fortsätter dumpa. Det vägrar ju upp. Vi bor förstås på hotell Klimpfjäll som drivs av Marcus och Veronica. Och det här härliga hotellet, det har spa, det har restaurang, det finns skoteruthyrning och gym och till och med en bastu utomhus. Det här är ett riktigt topphotell. De ligger och dunar. Tyckte det var för tidigt att dra ut 6:30. Men inte jag. Här är vi i denna underbart vackra miljö. Mitt i Klimpfjäll kan man säga. Ett område som inte ligger alls här långt från byn. Och vi är här för att jaga harfot. Vad är då en harfot? Jo, det är en ripa. För det vetenskapliga namnet för ripa är Lagopus. Och Lagopus betyder just harfot. Första spåret. Två ripor som har landat och lagt sig. Här är vi gropar. Där har vi spillning. Här har vi gropar. Wow, shit, vad snyggt.
Alltså, skidat 1,5 timmar nu. Sett några legor, några spår, men inte en endaste liten ripa. Tyvärr. Det är rätt kallt, det är nog 14-15 grader kallt. Och så blåser en hel del och då är de inte jätteförtjusta i att gå upp ifrån sina legor. Så att de flesta ligger nog nergrävda nu. De burrar ner sig i snön för att hålla värmen. När jag har sett några färska legor, det är väl jag som har stött dem. Trots att jag har vinden i nyllet och solen i ryggen, det är liksom ultimata väderförhållanden. Men blåst på fjället, det är inte ultimat när man ska jaga ripa. Då gjorde jag just ett så kallat lappkast. Daniel. Jag vet inte om det var snö som föll från trädet eller om det var en ripa. Daniel och Ulf och Fabian, vår fotograf, har tagit sig upp på fjället. De är 7-sovare. De är vid min skoter ungefär nu. Och jag är 3 timmar bort. Så att vi lär väl se som 1,5. Om min matte stämmer, vilket den sällan gör. Bror, Rysch, wow. På riktigt, orkar du här? Det här, alltså, men det är sjukt att vi faktiskt har turen att få en sån här dag varje gång vi åker upp. Det är inte självklart i svenska fjällen. Nej, det är verkligen inte, och det vet vi, för att igår så var det definitivt inte det. Det var ju snöstorm igår. Exakt. Och vi var ute ändå. Och du vet, innan den här, alltså Ulf varit ute hela hösten, det har ju blåst något så in i helvete i flera månader, och nu bara... Jag har inget. Och alldeles för lite snö har varit. Men igår så kom det faktiskt 15-20 centimeter upp på fjället. Och det är sån puder överallt. Nej, det här är sinnessjukt. Det är idag det händer. Vet du vad vi ska göra idag? Skjuta rypa. Ja. Så jävla många. Jättemånga. 8 var. Minst. Nu stöter vi en flock här. Bara efter 5 minuters skidåkande. De delade på sig en stack norrut och en stack västerut. Vi ska börja med västra här, för den är lite närmare. Men vi måste ta det jävligt lugnt för att de är varska nu, vet du. Vi fortsätter avancera framåt här. Stötte vi 2 nya som satte sig 200 meter bort ungefär. Troligtvis med den andra stora flocken. Vi vet inte alls. Jag ser när de har landat. Take off. Nej, jag ser dem inte. Men jag ska berätta att kikare, det är ett måste. Det är A och O för ripjakten för att lyckas. Man kan spotta dem utan kikare med blott ögat och höra dem. Men så här i skogen är det väldigt lätt att se dem innan de ser oss. Och det gör dem på ganska långt avstånd. Och åtminstone hör oss. Nu är det nysnö 5-6 centimeter, men det låter ändå. Det är det här man vill se, det här bortblåsta, när ljung och knoppar och andra örter och växter har blåst fria liksom, så att fjällripan kommer åt födan. Ja, nu jävlar har vi dem. Det ligger ett gäng där 300 meter fram, så vi måste bara skydda dit jävligt försiktigt och varsamt som ninjor och indian. Det här måste bara funka. Jag kommer dö annars.
Ja, vi missar ju tyvärr att få med skottet på film. Men eftersom det är så otroligt roligt att se just skottsekvenser, så tar vi med en sekvens som är inspelad för några år sedan istället. Vänster. De sitter kvar, det är helt otroligt. Det kommer en till här. Tre stycken. Jävla sniper. Ja! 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 Alltså jag orkar inte. Alltså jag orkar inte. Två bomskott. Och sen höll jag lite vänster för det är lite styr vind nu. Alltså, den här känslan. Jag är så glad. Ja, ah, nu mår man alltså. Fan vad härligt. Oh, den låg och tryckte vid en stubbe. Ulf har ju sådana ripögon så att det liknar ingenting. Jag tycker jag är rätt bra på att spotta, men han är liksom en annan kaliber. En übermensch. Man såg bara huvudet på den i stort sett. Lite av kroppen. En bom, så satte den sig upp på stubben och kunde jag bom en gång till, sen lite vänster så var det klart. Fan, jag fick inte mer skott på film, det är synd, men... Jag är så lycklig! Kolla! Kolla på det här sagoväsendet. Sagoväsendet, väsendet. Jag vet inte vad det heter. Kolla på den här ripan. Det är helt fantastiskt. Den är så vacker. Här ser ni att det är en fjällripa. På grund av det svarta strecket som går från näbben till ögat. Det har inte dalripan nämligen. Alltså jag är så lycklig. Jag är så lycklig. Jag är så lycklig. Det är så vackert. Alltså det är värt allting. Känslan går inte att beskriva. Det här är magi. Det här är... Jag kan inte hitta ord som beskriver den här känslan. Det går inte. Jävligt lågt. Och så upp bortom för den där björket. Smyg sakta som satan upp för det. Bra med skidan. Ja. Nej, det sket sig för Daniel tyvärr. Den ripan han sticka, jag tror att den blev stött av hans skråande. Eller det hördes en del. Det var inte helt djupt snö där. Surt, sa räven. Och nu har solen liksom gått i moln. Och direkt så är det skitsvårt att upptäcka dem. När det är sol så får de liksom, det blir kontraster med skuggorna och grejer. Och riporna blir nästan så här lite varma i den vita tonen. Lite gula nästan. Nej, absolut inte gula, men en varm vit färg. Så jag har tagit oss ner här i låglandskapet. Letar igenom den här täta björkvegetationen. Där vi hoppas kunna stöta på några på vägen till skotrarna. Som ska föra oss tillbaka till Klimpfjäll. Hotell Klimpfjäll.